Nej. Göteborg. Ja, vi ska åka till Göteborg idag och vi åker med jultåget. Och det är en dagsresa ner till Göteborg. Så får man gå på jul på Liseberg. Och det som är bra, Ines, du och Alfons som inte gillar att stå i kö. Man får ju entrébiljetter och åkband på tåget så att man ska slippa stå i kö när man kommer fram. Yes! Om man kommer hem ikväll alltså. Ska se på tomtar. Vars? Kanske Lisebergskaninen. Ja, jag har sett. Lisebergskaninen, ja. Ja. Men vi har varit på jul på Liseberg förut. Det var ju faktiskt pappa. Det var ju där pappa frågade om jag ville förlova mig med honom. Nere på Liseberg för 5 år sedan. Nej, pussades. Ja, vi pussades också. Blir det ett frieri i år nu då? Femte året. Mamma, jag dricker ditt kaffe. Ja, det ser nästan ut som det. Men du har nyponsoppa. Och just det, vad var det de ropade ut i högtalaren, Alfons? De skulle se överraskning. Det är överraskning. Mm. Vi vet inte vad det blir. Nej, det lät lite spännande. Vi får se. Nu fikar vi. Nu vill mamma ha kaffe. Ja. Ännu mer fruktgodisar. Jag fick samma sak som du. Jag har också en sån här godispåse. Ja, sån där. Men du, man får sitta ner på tåget, va? Det här var nog överraskningen. Ja. För att tala om vad det heter. Varsågod, kan du vinka till tomten då, Aline? Ska jag hålla i den? Nej, den ska hon ha. Nej. Ska vi balansera tillbaka nu då? Ja. Så här får krabbor. Ja, det gör de nog, va? Ja! Titta! Och vi får ett pussel. Vad fick du för något då? Inte Alfons. Alfons fick ett spel. Kasta lite närmare oss då. Alfons, nu kommer alla fåglarna hit. Men nu räcker det, gubben. Kolla, det kom till och med en stor mås. Nu är vi omringade av fåglar, Alfons. Ah! Han försökte ta pommesen ifrån din hand. Du skapar krig i Göteborg. Det blir fågelkrig. Ska du berätta, vart har vi gått in någonstans? Nu har vi kommit in på Liseberg! Ja. Aline sover. Där är de. Oj, ja. Alfons knäller på att det är för långsamt. Ska vi springa? Kolla där uppe när de ska åka. Är det bara stiga att det är så? Eller vad menar du förresten? Skulle du våga åka den där? Och jag vet att det inte är hennes ålder. För det sitter ingen 4-åring där. Det första barnen vill göra är att leta upp kaninernas hus och leka där. Så jag tror att vi börjar med det. Eller hur? Och sen bara kör vi. Barnens dag. I detta sockervärld. Det gör vi sist av allt. Ja. High five! Nej, men busar den med dig? Va? Ja. Killigill! Killigill! Ja. Killigill!
Var är kaninen? Va? Här väl? Ja. Man går upp en trappa. Ja. Vart tog du vägen? Vart är du, Alfons? På andra sidan, hörni! Ja, en gång till, en gång till. Är det du? Var den fin? Alfons! Karusellen så gläskig ut, är det? Jag önskar att du skulle åka den. Så vi kissar på dig. Thank you.
Och så tittar du rakt in i kameran. Jag trycker på kameran. Och så. Och så får du skriva ditt namn. A. L. O. M. Farfars bilar. Får se, håll upp det då. Ja. Vad står det på henne? Ines Ölund, också farfars bil. Snyggt jobbat hörni. Jag kör en bil på riktigt. Ja, nu kan du köra på det. Hallå ja. Hallå. Är alla med? Ja. Ja. Det är ingen idé att ni svarar för nähe. Allt det här det är ändå förinspelat. Som ni vet så är det kaninlandet som breder ut sig under er. Här lever Kalle, Kalina och de andra kaninerna.